Systrarna Gunnel och Maritta från Hofors är riktiga Ullareds veteraner. Ja, men gud, Maritta, nej, vet inte vad han ska ha. Nej, men jag vet vad jag ska. Men trots att de är i Ullared många gånger under sommaren så hinner de ändå inte med att se allt nytt. Gud vad de bygger. Ja, fan, de har gjort dem här. Ja, känner inte igen det. Nej. Här bodde vi förr, Maritta. Här uppe ja. I en stuga. Men du, nu har vi bott både i en källare, vi har bott i tält, vi har bott i husvagn. Tält? Vilket jävla tält. Ja, men jag har bott i tält förut. Ja. Nu ska vi i hotellet. Sen får vi se. Det är spännande. Fast det såg trist och grått utanför. Fan, de har ju blommor här. Hur fan kan det säga att det ser trist och grått ut? Ja, men titta på väggarna. Ja, men det är att det inte ska bli skitet. Fattar du inte det går så mycket nej. Jävla långtradare här. Här får man inte parkera framför den så här. Den där skylten. Och det är inte framför porten. Och här är porten. Det är infart här. Ja, för att kunna parkera. Att man hoppar ut, det får inte parkera här, tack ska du. När fan gick du bilskola? Nu tar jag min väska här. Nej, den är låst. Ja, men jag har portmonnén alltihop det. Det är stulet så här utan pengar att handla för. Jävla ont i knä. Välkomna. Tack, tack. Vi ska ju checka in oss. Det skulle ni göra. Ja. Hopp! Ja, det går då. Fan, vad rädd jag vart. Titta. Här är det flott, syran. Ja. Batteri till mobilen ska du ha. Ja. Kalsonger, handdukar, disktabletter. Och stekpåsar, 10 förpackningar, minst ansikt.